Som sagt, många nyförvärv och här tar vi in ett sådant. Och då vill jag ge en varm applåd till Samuel Olsson. Välkommen. Pontus heter jag. Bror. Vad spelar han för roll i den här övergången? Mycket faktiskt. Jag snackade mycket med honom och han tyckte definitivt att jag skulle gå hit. För han älskar att spela is. Det var en tid som betydde väldigt mycket för honom. Och jag har svårt att se att han skulle vara där idag utan den här tiden faktiskt. Så ja, det gjorde det hela enklare att snacka med honom att han har varit där. Så. Det är lite balsam för oss just att höra detta. För det var lite stökigt när han lämnade. Han kände sig inte riktigt bekväm med det avslutet som blev. Nu behöver inte du stå till svar för detta, så. Men du kan hälsa honom. Ja. Han får komma hit och liksom hänga lite och kolla när du tränar och så. Ja, precis. Ta på sig en halsduk och lite sånt. Ja. Gör det. För nu är jag ändå, du är ju inte kvar på kamratgården. Nej. Mycket bra. Men jag har sett någon bild på dig när du har haft på dig ÖIS-tröja på läktaren. Det stämmer? Ja, det stämmer. Vi hade årskort och allting när man spelade. Jag såg varje hemmamatch och en del bortamatch också. Jag har fått plats när Ögryte tog sig till Superettan bortom mot Mjällby. Att jag och pappa stormar planen och allting så då har en bra stund, det är en bra ögonblick. Det är bra. Vi är ju rätt charmiga här också som jag märker. Så att du kommer ju trivas bra tror vi. Ja, det tror jag också. Definitivt. Och hur är det känslan? Har du liksom umgåtts med resten av truppen någonting? Eller, liksom, eller var det här första gången du träffar på varandra? Ja, truppen i sig, men sen känner jag en del sen tidigare. Kevin Ackerman, Kevin Fransson, Tyler och Herman som har varit med också. I vilket sammanhang känner du då? Landslaget. Ja. Jag är även bekant med några också efter Sebbes tid. Någon har spelat med min andra brorsa, så det är, jag har lite kontakt med alla. Alla känner några. Det finns en brorsa till alltså? Ja, han lirar i Kviving, Linus. Han är äldre eller yngre? Äldre. Skit i handen. Men, men landslaget, fantastiskt att ni är så många i ÖIS-truppen nu som har ungdomslandskamper innanför bältet, så att säga. Vad har du för målsättningar vidare med landslaget? Dels är det ju en U20-samling nu snart, om en vecka. Så jag ser fram emot det och vill göra mitt bästa där för att fortsätta bli uttagen. Det är liksom, ja, det är det. Bara fortsätta vara med, hålla sig kvar. Och vilken position är det främst som du, där du hör hemma? Vänsterback. Du vet, det är väldigt tomt ju nu just på vänsterbacken också. För det, ja. Hur känner du kring det? Ja, jag tänker så mycket på det. Jag vill bara... Jag bara gör mitt bästa, så får vi se. Det är säkert att det finns andra som kan spela vänsterback. Så det är alltid en konkurrenssituation och det gäller att jag gör det bra. Absolut, men är du utpräglad med vänsterfoten eller kan du göra någonting med höger också? Ja, det funkar lite mer än så. Kan ge några tips till Hannes Alin kanske? Ja, ja. Nej, jag skulle inte så. Hannes är helgon. Jättespännande och dina intryck av, det är också ny, liksom, ja, delvis ny, mångt och mycket ny ledarstab här också. Vad är dina intryck av dessa herrar? Väldigt bra, det känns väldigt professionellt och de vet vad de vill. Så jag ser fram emot att jobba med dem och utvecklas och göra det bra tillsammans med laget. Ja, jag tror vi kommer göra det. Och vad är de största skillnaderna jämfört med din förra klubb? Det är svårt att säga än. Jag tillhörde U19 i Blåvitt. Tränade en del mål också, men U19, alltså, här är det mycket mer seriöst. Det märker man direkt. Det är SS-krav på ett annat sätt.
det är väl största filmen. Och lite mer charmigt också. Ja. Ska se om jag har någonting mer. Ja, men... Kotte. Ja. Det är ett efternamn. Nej, mellannamn. Ja, okej. Okay. Det är från Tyskland, eller? Nej, det är från min pappa som kallas för Kotte. Jag fick vi svar på det också. Vi har fått in från i våran låda. Har vi fått in det. Ja, men härligt. Målsättningar med säsongen utöver att du ska liksom ta en plats och göra ditt absolut bästa. Det, som sagt, vi pratade med Polle här att superrätten är så pass jämn att egentligen alla kan vinna utom Gais egentligen. Men, Akropolis kanske, jag vet inte. Men vad är din känsla på liksom, motståndet till superrätten och vad som är en rimlig målsättning med en så pass nytt lag? Först och främst handlar det om att vi ska vara så bra som möjligt och jag tror vi kan ta en bra placering, absolut. Ja, mitt mål är att det ska gå upp, det är självklart. Man måste sikta högt. Sen kommer vi varje dag och jobba hårt och göra det vi ska, så är det inte omöjligt. Så. Det är lite goda matcher fram till premiären också. Vi har en svenska cupen gruppspelare, AIK hemma. Ja, det är riktigt kul. Jag har gillat AIK så då. Nej, det är riktigt kul. Jag har haft några duster med AIK på Vallarna. Mot Skövde AIK, de tycker inte det var. Du var på den matchen mot Vallarna? 4-0 va? Eller? 4-1. Ja, det var magiskt var det. Jag grät lite faktiskt. Jag också. Ja, vi får se hur det blir ställt med tårkanalerna 2020. Men stort lycka till och stort välkommen hit.